Very sexy. Hello everybody, Nysuke here, and welcome back to Halo 5 Guardians Warzone. And I'm with my friend here, and they still won't speak English because they have reasons. Because they are lazy. They are extremely lazy. They just lazy, they won't do that. Ethan. Mm-hmm. But, Jag fick Mark 4 igen 1. We will see how nice. Your chain gun certification. Certification. Jag Schengen och Mark 4 igen 1. Nice. Ett pack också, både mycket. Nice. Ja, då kan jag krossa av fucking, vad heter den? Ja, den. Ja. Your Schengen. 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 Hej, vilka där. Ja, bra pack för en för någonting. Ja, som är värd. Pannkaka. Alltså, fasiken vad ni ska rapa hela tiden. Japp. Är ni Burpitron 5000 eller vadå? Burpitron 5000. Jag tyckte att du sa Adolf någonting. Adolf igen. Jaha, nu är Attack on Sector. Morsan får möta på konstruktionen. Fan, nu kommer det bli kallt. Va? Men. Jag får kall luft på mig nu. Ja men oj. Mysigt. Vad livsfarligt. Oj då gör det. Ethan, om det går bra ska vi spana in några trevliga saker. Vad då för något? Det vet jag inte. Wow, vill du den där lilla procenten vill inte ladda upp alltså. När jag säger det, då bara pop! Jag bara åtta breakpoints just nu. Yippie. Ja, nästan 50 000. Oj. Jag sparar till en mythic pack. Om jag skulle få Nornfang typ i någon certification nu snart eller så kommer jag också spara det till det. Och det finns fortfarande och sånt. Ja. För ja, då kan jag som sagt få lite mer Nornfang som jag tar. Och det hade varit nice. Kanske för dig. Nice! Ja, det skulle vara nice! Heil Hitler, över. Ja. Andra världskriget, ja, jag älskar det här blivet. Hitler nu din svår. Nej, nu tog ni ändå. Säkert creeperna, eller hur creeperna är. Ja, nej. Jag är långt bort. Ja. Så plocka upp någon fula kammo på Sultrife att flytta honom. Men nu har vi i alla fall secure garaget. Not yet. Men jag vill ha en Tom Magnum-biljet. Vi tar Extended Magnum och så tar vi Gunfighter. Oh, nice. Det gick fort. Det gick alls. Va? Har vi redan tagit över templet? Ja. Det är försökte de ens ta över den eller vad fan? Okej.
Försökte de ens fucking ta den kreatorn? Eller hur? Det kändes inte oh, som shit, det. Carbine. Jag tror faktiskt att de inte ens gjorde det. Men gud vad jag får assist, helvete jag. Ja men assist. Ja men jag har dött av Carbine flera gånger när jag orkar inte. Ja, jag fan med det. Ja. De håller på att ta vår garage. Sexigt. Ja, min första kill. Yeah. Yes, jag tror inte så att jag får den. Jag orkar inte bry mig. Yay, jag fick en kill. Alltså, bro, gubbe. Det var första. Fan, vad seg han skulle vara. Vart är jag med junior? Vad är det med jul? Det är jättefin. Du säger det typ hela... Det är bara Sims som vet vem är det. Nej, jag tror att du menar mig hela tiden. Nej. Nej, vem är det? Säger jag. Nobody touch my weapon. Nej, jag orkar inte döda den här bossen själv. Det ligger en enig svår här. Jag är fan omöjlig att använda gunfighter. Vad trevligt. Jag ska pusha med en gunfighter. Nu kör vi, baby. Jag flyttar. Alltså, han gjorde skitmycket skada helt plötsligt. Bävgatan. Alltså vad jävla anledning syn du har med gunfighter. Ja såklart ska han få med samtidigt. Ja men klart, det ska inte vara ojämn. Nej. Fast han är bara skjuta på en 5 timmar före. En liten racer edge. Ja men det är så klart. Jaha, det är inte enda nylen dörde tillräckligt många. Nej, om jag tar en plasmalöken nu. Jävlar vad det är för en CP-spawn. Jag spanar nu. Tackar. Vad är det för en CP-spawn? Om man spanar det. Jag vill inte dö. Nej, men låt mig vara. Det tycker du. Mm, det tycker jag. Mysigt. Nej men. Jag har så blir jag skjuta honom. Han åt sidan om. Såklart ska det alltid vara någon åt sidan om. Sexy bastard. Da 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 da. En grenade launcher. Tack för en gratis shotgun, mannen. Jag älskar dig. Jävlar kör vi, baby. Shotgun är en av mina main saker. Använd. Åh jävlar, hur mycket granater från där. Okej, det där var inte beredd på att det skulle vara så många där. Jäklar, han lagar åt det helsike. Okej, vi tar... Jag vill ha tillbaka min Razor's Edge. Men ni... Jävla skitung. Jävla horungi. Suga av. Jävla där var det bra. Fan, jag förlorade en shotgun som kunde ha gjort CP på mig. Alltså, gud vad visst spelet laggar. På någon anledning. Det spelet laggar jättemycket. Har ni märkt det? Jesus, Amalia!
De har en Banshee. Wow. Också, tror jag. Roligt att bli grenerad. Du vet ju det. Vi har en Banshee för dem som verkar trycka dem. Säger man. Bang, vilket bang. Lol. Så fucking. Jag vill ha en shotgun. Oh my ring kill. Oh shit, dags att sticka. Bang, vilket bang. Fan. Nej, jag blev skjuten. Så. Så va. Nej, han går för att givar. Jaha, kom en jävla granat. Oh, gud vad dåligt det går. Herregud. Jag är lite ofixerad i detta gamet. Så jag kör bara YOLO. Da-da-da-da-da, fuck YOLO! Oh lol, jag försöker inte assassinate. Gratis assassination, jag börjar med inte. Ja, eller hur? Alltså, kan inte jag ha någon vapen istället? Alltså, man har ingen vapen att använda. Oh shit! Oh, han har shotgun. Lol, han suger med shotgun. Oh shit, dags att springa. Oh, den hade mycket ammo kvar. Nu är jag väl körd. Jag har inte tagit några shit alls nu på tiden. Jag håller på att ta en grad. Nej, men vad fan. Nej, dags att springa härifrån. Jag börjar gråta nu, vad fan. Men gud, jag har fått dåliga vapen på randoms. Men vad fan. Oh, Eraser, Edge, oh shit. Ja, han är död. Oh shit, reloader. En shotgun och en research. Dags att se hur detta kombot blir. Men fick en fem skott kvar med shotgun. Oh, jävlar, jag har lite granater. Men jag får det assist hela tiden. Ja, men det är bra det. För jag behöver kills. Nej. Jo. Vad är det som är bakom mig? Oj! Och där dog han. Utspelar han. Det var? Jaha, det var en osynlig jävel. En kille med hon skulle ut ur shotgun eller? Under. Eller vadå? Vad dog då? Scheisse som vanligt. Jävlar! Jag dampar sönder hundan. Ja, mjuta. Jag behöver göra det också. Nu ska jag ta armor mod, wheelman. Kan ingen hjälpa till här? Och se vad jag får. Ingen hjälper till, rear. Alltså vad gör våra teammates för något? Varför? Bara Woodland Scorpion, kuka. Jag hade hoppats på något bättre. Jaha, så ska fula fan ta en tank för mig. Nej, en random. Ja, men du tog en tank, så... Jag vill inte ha en tank, så jag hatar Scorpions. Jag hoppas på att få något bättre. Mycket bättre. Jag vet vad jag ska ta för nå. En Ghost Turret. Det tycker du? Ja. Bra. Gör du så. Nej, jag vill bara dumpla en Scorpion. Jag bara kör exakt bredvid dem. Kör bara YOLO. Da-da-da-da-da. Såklart hinner han få mig ut för det bannat. Oh shit. Då suger. Nej, varför han inte ens är död? Ja, de går in i det jag sa. Vad sa du? Och där fick
Bang, have a great time. Kanske inte vill det. Nej, jag får bli framför mig. Gör det här. Da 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 da. Vad fan? Jaha, det var en osynlig på mig. Jag såg inte han. Udar, ja. Det var två stycken på mig, det var en osynlig tydligen som jag inte märkte. Där dog vi den där. Akta dig. Bakom på vänster sida. Men vad fan ska alla hinna skjuta samtidigt? Åh, vad gör du? Jag bara kör under YOLO och bryr mig inte bli en hej. Ja, jag fick den i alla fall. Jag vill bara dö. I don't give a fuck. Jag brinner. Jag känner det, jag känner snart samma sak. Jag bara kör YOLO med denna fucking tanken. Jag bryr mig att om någon dödar mig. Jag brinner också nu lite. Där är en död. Två död. Ja, så blir jag död. Va? Bra. Va? Jaha, din gaskanon. Varför var du tvungen att droppa din gaskanon? Ja. För att den sköt mig samtidigt. Håll käft. Eller hur? Ja. Du var tvungen att droppa den, eller hur? Men käften. Det kunde hon missa droppat den någon annanstans. Nej. Jo. Nej. Jo. Jaha, så blir jag... Nej. Alltså den där gaskanonen, alltså han kommer slakta en massa jäkla folk. Pankaka. Precis vad jag tänkte göra. Ja, men du använde en fel. Du gick... Rocket kommer från ingenstans. Nej, nu dör jag. Bang, vilket time. Kom inte nära. Men jag... Äntligen du, jag aldrig ljuger. Var kör den snubben? Jag vet inte. Som sagt, jag blir dödad först i garaget, sen utifrån, nerifrån. Och sen när han stuckit ner iväg någon annanstans. Ja. Jag vet, men jag har ju upptagit King. Rita ner lite, bra. Nej, jag dör. Varsågod. Nej, men vad fan, det blev one shot där. Jag har inte så one shot från du. Oh, well, aj. Det ligger på 4 när jag har dåligt i fan. Bara trollar för mig. Det är skitdåligt för mig. Fan. Bara trollar för mig. LOL, alla pratar om sniper som inte har någon skott kvar precis. Kanske ett eller två, men ingen mer. Såklart. Precis när jag hoppar ner, då kommer den. Of course. Ät ens pannkakor. Oj, han är lilla. Hade jag lutat. Nej. Ja, det hade han. Någon skjut på vänster sida. Vad drag hade jag kängan och såg jag killfiden. Oh, här är han. Död en jävel, jag ska ta den från den. Jag väntar bara på att han ska dö nu och plocka upp hans jord kängan. Jag är kängan sådär. Jag bara fyller efter honom just nu. Han är fucking... Nej. Jo. Han har spanker primer. Oh, han droppar. Ah, det är en kille nere. Det är massa nervåningen. Jag har gjort kängan med 2% kvar. Nej, jag fick han till one shot. Jag dödade han. Han hade time både spanker primer och gjort kängan. Japp. Nej, jag fick använda hans jord kängan för. Fick du en kill? Det var visst. Nästan, jag gjorde en kill till one shot och dödade honom med min SMG. Så var det jag med.
Bango, bango, schnallkakor. Vad gör du? Så schnallkakor. Schneller. Schnell. Jag har nästan här din avgång, men det är ju det som är problemet. Men jag tänker... Just det. Vad fan var det som sker? Nej, jag bryr mig inte längre. Nu sitter jag på det här kodet. Sitter du på mig? Det var en kille där. Jag såg det. Vad han bör visa sig lite snabbt. Ja. Åh, jag fick en hitmark. Jag vet inte varför, men jag hörde hitmarken på något sätt. Jag sa att det är från... Ja, det var en hype. Inte från din ljud. Oh shit. Ja, vi vinner 5 sekunder. Ja, jag fick det. Oj, splat! Lol. Rip. That went well. 11 kills. Yay. Jag fick 28 igen. 15 där. Jag gick 10 plus i alla fall. Jag tog inte steg in seriöst. Jag känner att det blev lite oseriöst i slutet. Jag levlade upp. Well, I hope you all liked this and we'll see you all next time. Så, nice striker, yeah. Out. Bye bye. Oh. Ja, men den rear RP-jackpot boost och